Att passera torrskodd över en å, det ligger i mångas intresse. Och så har det ju varit i tusentals år. Bäveån, den passerades historiskt genom att vada över denna vid Varbacken. Bävån var ju ansedd som vild och farlig med alla sina vattenfall, som ju många bävade för att passera. Och många bävade för att passera över ån. Det är därför den heter Bäveån. Här på platsen har det under olika tider funnits ett antal broar. Redan 1907 fanns det en bro här, som det faktiskt ännu finns rester kvar av. Det var då en slaktare vid namn Pettersson som hade en privat bro här som ledde till hans egendom på Esperudssidan av ån. Här byggdes det senare en bro 1921 till 1922. En bro som idag är riven, men som låg där denna modernare gångbro idag ligger. 2 stenar som en gång i tiden var en del av den gamla brons räcke minner om detta. Är det inte lite likt Gustav V's monogrammen då? Det ser nästan ut som det som fanns på 5-öringar under hans tid. Med folket för fosterlandet. Det var ju hans valspråk det. Och fosterlandet, det gällde det ju att tänka på under första världskriget. Men också under den ekonomiska kris som kom efter kriget. Med negativ tillväxt och hög arbetslöshet. En arbetslöshet som minskades bland annat genom nödhjälpsarbetet att bygga denna bro och denna väg. Enligt denna stens inskrift. En sten som en gång i tiden var en del av den gamla brons broräcke. Det är spännande med broar. Först blir de riktiga vägbroar och bilbroar. Och sedan en dag degraderas de till gång- och cykelbroar. Som den gamla Esperudsbron blev för ungefär 40 år sedan. Då den ersattes av nya Esperudsbron. Och sedan en dag så rivs de gamla broarna och ersätts av en ny bro med gång- och cykeltrafik som idag finns på platsen. Det är synd att min kamera inte fångade den gamla bron. Här står grindarna idag öppna. Men på regementstiden så hade det varit stopp här. Det finns både staket och grindar här som minner om en gången tid. Även om grinden minst sagt är på glid. Det finns även denna stolpe med sina porslinsisolatorer. Om det är starkström eller telefonsamtal som har förts fram här, det låter jag dock vara osagt. Fall vid fall, damm vid damm och kvarn vid kvarn. Det har legat många kvarnar och sågar längs Bäveån. Vattenhjul som har drivits av dessa fall. Och ännu finns rester av byggnader och dammar kvar. Här intill låg Esperuds kvarn och såg. En betydande anläggning. Tills denna brann ner på nyårsafton 1964. Jag undrar om det var en anlagd brand. Detta är kanske en av landets mest otillgängliga broar. Den har säkerligen genom åren fört många värnpliktiga över ån och varit en genväg från kasernområdet till regementsparkens dansbana, teater och andra nöjen. De kunde nyttja dessa idag förfallna trappor och denna bro som då hade en grind i mitten för att komma till parken. Grinden kunde vid behov öppnas, till skillnad mot dagens plank som nog inte ska kunna öppnas. Brons skick verkar vara utdömt och den för en tynande tillvaro sedan många år. Liksom dessa trappor som även verkar vara utdömda men som nog används en del ändå. Jag undrar vad som finns innanför dessa dörrar
som leder in under det forna serviceförrådet för Bohusläns regemente. Underjordiskt garage, förråd eller någon annan väl bevarad hemlighet från kalla krigets dagar. Portarna är dock stängda och ruvar ännu på sin hemlighet. Men den lite dolda infarten, vägbommen och portarna kan ju lätt sätta fantasin i rörelse. Även denna vägbro minner om att den en gång har varit bevakad och kontrollerad. Och längs Bävån uppströms finns det ruiner efter dammar och vattenhjul. Det är verkligen utilism här. Denna nyttighetsstyrkan som så starkt präglade 1700-talets upplysning. Då naturen skulle utnyttjas innan den fick vara vacker utan att behöva vara nyttig. Då romantikens tidevarv kom och platsen hade kunnat avbildas på det här vackra sättet. Här har Fossums kvarn legat och Fossumsbergs kvarn. Går man ut på den rätt nybyggda gångbron så kan vi skåda Fossumsbergs kvarns byggnad, där ännu en kvarnsten utanför byggnaden minner om den tidigare verksamheten. En kvarnsten i skogen mitt emot minner även den om kvarnverksamheten i området. Denna kvarnsten som en äldre, mycket trevlig förbipasserande herre hade vänligheten att visa mig. En man som hade bott och arbetat många år på Bohusläns regemente. Kanske kan denna sten komma från Fossums kvarn som en gång i tiden låg här i närheten. Den låg nämligen på andra sidan Bävån jämfört med Fossumsbergs kvarn. Det var länge sedan nu vi behövde vada över Bävån, utan vi kan gå torrskodda över ordentliga broar. Vattenhjulen och kvarnstenarna, ja, de har slutat snurra här. Men turbinerna i kraftverket längre uppströms i Bävån snurrar alltjämt sedan 1940-talet på. Och vattenkraften är idag och i framtiden kanske till och med ännu viktigare än när kvarnarna malde och sågarna sågade här längs Bävån, och en särskild bro kunde föra militärer från I-17 över ån till dansbanan Rotundan i regementsparken.